Tips från coachen med Kristoffer Appelqvist. Kristoffer, folk är trötta trots att de sover. Jaha. Säger larmrapporter. Och då när jag håller Sverige på att bli ett tröttare land. Fast att man sover. Det är ju konstigt egentligen. Men jag tror att det är väl lite vad man gör på dagarna också. Själv kan kolla. Det är mycket socialt nätverkande nu för tiden med datorn. Man twittrar, man facebookar, man myspacear. Det heter blogger, blogspot. Jag sitter innan jag ska gå och lägga mig, va? Så måste jag meddela till alla som jag någonsin har känt någon gång att jag ska gå och lägga mig. Sitta så här. Jag ska gå och lägga mig nu. När jag är färdig. Jag har talat om det för alla som jag någonsin någon gång har känt. Då är det ljust igen. Man bara, fan. Jag hann inte sova. Fan. Säg vad du då? Får du gå upp? Fan, nu går jag upp. Jag hinner inte. Nej. Jag rapporterar bara om mitt eget liv. Så det är den här nya alltså, internethysterin och kommunikationshysterin som gör att... Det är inte hela svaret, men det är nog en del av svaret. Och sen är det väl klart att det spelar väl roll. Alltså motivationen. Är det kul att leva i den här världen? Jag tror inte det, va? Men vadå, tror du det? Eller tror du inte det? Jag tror kanske att i mitt fall så kan jag väl se lite så här på mitt liv som att det är lite... skit. Alltså, var bor jag någonstans? Ja. Är det trevliga människor som jag bor med? Ja, är det? Nej, det är inte det. Utan det är bottenskrapet. Det är verkligen samhällets avlopp där jag bor. Allt är faktiskt skit. I mitt grannskap är allting skit. Jag går och handlar. Vad köper jag för någonting? Söndmördade djur, förgiftade improp, gifter och skit. Det är skit. Vi äter ju skit ju. Går på hamburgerrestaurang och skit. Hela jävla samhället äter skit. Skiter ut skit som är bättre än maten som jag har ätit. Vad fan är det här? Varför säljer de inte det här på McDonald's? Det är så här skit. Jag vet inte riktigt hur jämförelse, jag tycker de haltar lite grann. Jag tycker vi tappar ämnet lite. Jag tycker också det. Alltså, men det här med tröttet du sa i internet innan, kan det vara så att svenskar är uttråkade rent sagt? Uttråkade, men de kanske inte får den stimulansen och det lilla tuggmotståndet som de skulle behöva. Du syftar på Jossan här som inte riktigt... Jag vet att det är ett föräldramöte och jag tänker att om jag kan få prata lite också som förälder. Ja, jag är jätteintresserad av alla teckningarna som de har ritat. Jag bara känner att det är bra att Jossan får mottugg, att hon får mycket läxor och sådär. Och Jossan, vi är ju jättestolta av Jossan, men det är också som att det blir lite för mycket ibland. Och Jossan hinner ju knappt städa hemma, hon hinner ju inte putsa fönster och hon putsar inte mina skor. Jag har knappt en struken skjorta längre. Men Jossan, det är som att det har gått ut av Jossans hemarbete. Men det ska inte hon behöva göra dina grejer. Nej, det är mycket daltande med unga nu för tiden. Nej, jag kan inte hjälpa till hemma. Nej, men Jossan har faktiskt brädfodrat om. Vi har en uthyrningsfastighet i Tanumshede. Hon var där i 2 veckor. Det var ju då vi fick hem det här brevet. Jossan är inte i skolan. Nej, men Jossan har lite att göra på fritiden också. Ja. Men det känns inte som att vi har ju... Då försummar ju Jossan studierna. Nej, men hon får hinna med det också. Hon är ju faktiskt några dagar i månaden i skolan. Och då får hon väl hinna tuta in det värsta. Om vi nu utgår från att svenska lite uttråkade då, som kanske är sant, hur ska vi bli piggare? Ja, det är väl en svår... Min, jag kan gå till min pappa. Han brukar... Min pappa brukar alltid säga att... Förlåt. Vad är det? Berätta. Nej, min pappa brukar inte säga om man vill bli pigg så kan man ta. Om man blir... Om man vill... Om man vill bli... Om man vill bli pigg... Ja. Vad ska man göra då? Kan man ta dextrosol? Sa din pappa alltid det? Nej, men det är så starkt. Förlåt. Ja. Men det känns inte som att det... Nej, men min pappa har inte gått bort. Men han... När han sa det? Men han är bortrest. Men vad är det som gör så ont då? Är det att han sa dextrosol? För det är inte så väldigt märkvärdigt egentligen. Varför är det så känsloladdat med dextrosol? Det är privat. Förlåt. Tvingar han göra otäcka saker med dextrosol? Ja. Som vadå? Jag skulle lösa upp den i Vubrova, doppa en tampong och föra upp i. Det var inte ett måste, men det var ett tips. Han berättade. Förlåt. Det är så starkt. Det blir så starkt. Ja, fortsätt. Det är väl en segregationsfråga. Men det är, man får ju till in i det här landet. Får man inte tycka vad man vill och känna vad man vill. Utan det kan vara så jävla politiskt korrekt. Har du en bil? Vill du köpa den?
Jag har ingen bil och jag vet inte om jag riktigt, men det är klart att jag är lite öppen för förslag. Vad, ja, för jag har en låda Niva, vet du, en 67. Han har gått till Sovjet, 14 000. Ja, det känns inte så där jätteattraktivt. Ja, men det finns en jävla härlig grej med bilen som du behöver, ja, veta innan du säger nej. Är det, som är att det är alltså ett, en fullstort avtryck av Peter Wallenberg i grillen, va? Han har blivit kört på Peter Wallenberg 70 km i timmen mot Handelsbankens vägg. Och det är alltså ett avtryck av Peter Wallenberg. Med denna bilen har jag slaktat inte det mindre än 9 styrelsemedlemmar av SE-banken. Jag har kört runt, vet du, och letat upp folk som har jobb, folk som har rena kläder, folk som rakar sig, borgare, va? Dudat dem med bilen. Och så en riktig jävla slaktarbil, vet du, är det. Köpa billigt. Men det var för att det är nästan obehagligt att köra omkring en slaktarbil. Alltså. Ja, då är du borgare. Det var det jag visste. Nej. Kristoffer Appelqvist, mina damer och herrar.